med kompetens. Läs mer på jobbrutan.se. TV-mediet ger dig nya möjligheter i rekryteringen. Det här är Mona. Hon är 55 och vill ut och jobba. Martin Luther applåderar, men arbetsgivarna tycks nobba. Hmm, säger de. Vi tar någon som är yngre. Det blir bättre för oss, även om Monas meriter är tyngre. Ja, och så väljer de någon 25-åring som kanske drar om ett år. Hade det inte varit bättre med ett decennium med en kompetent senior? Eller? Sött som socker blir det imorgon när vår kära kock Leila är tillbaka med nya efterrätter. Degar ska knådas, bär och grädde ska varvas och rara tårtfat dukas fram. Allt detta goda, ja, det händer i vår systerkanal TV4 Plus onsdagar klockan 9 med start imorgon alltså. Om en timme klockan 9 ser vi House här i 4, men fram tills dess så ska du få en riktig dos med inspiration till Hem och Hus i Äntligen Hemma. Äntligen Hemma i samarbete med Gnosjö Klimatprodukter för anpassad värmekomfort. Weezy, fönster och montage. Giraffens köpcentrum i Kalmar. Och Hagbloms färghandel i Kalmar. Färgtapeter, golv och kak. Äntligen Hemma i samarbete med Gnosjö Konstsmide, belysning för hemmet samt trädgården. Och Weezy, fönster och montage. Allt kan avgöras på bråkdelen av en sekund. Kärlek och hat. Liv och död. För när allt räknas fångar de nya Panasonic-skärmarna rörelser snabbare än någonsin. Panasonic. Du hörde att jag sa Madrid. Ja. Möjligt att jag sagt Madrid, men jag menade Wien. Köp nya premieobligationer senast den 20 maj. Efter att vi så en annons i Verdens Gang så bestämde vi oss för att göra en förändring i vårt liv. Och när vi kom ner till detta stället här och fick se denna skärgården så tände glöden igen. Aj, detta är nog för oss. Tur att han inte frågar någon Oskarshamnare om bra boende. Välkommen in till oss i värmen. På Giraffen hittar du nästan allt du kan önska dig. Här finns något för hela familjen. Intressanta små butiker, större affärskedjor och så mataffärer förstås. Giraffen, sydöstra Sveriges största köpcentrum. Tänk möbler, tänk Ståhls. 4000 kvadratmeter kvalitetsmöbler till kanonpriser. Ståhls möbler, vi ligger i trekanten. Kalmar Marina, en mötesplats för båtfolk. Se mer på kalmarmarina.se. Byt till en riktigt energisnål kyl eller frys. Nu får du upp till 2000 kronor rabatt på utvalda modeller. Välkommen till Electrolux Home. Vi hjälper dig hela vägen. På torsdag är det kungliga prestigelopp och V75 på Åby. Var med i spelet om miljonerna. Köp en Harry Boy. Tänker du logiskt? Vill du betala jättemycket för ditt mobila bredband? Svarar du B, välj Glocalnet. Beställ nu på glocalnet.se och surfa helt fritt till 1 augusti. Kan det bli lägre? Once in my life.
yesterday. Love has been given, so grab and enjoy. So let's all grab and let's all enjoy. Presenterar vi helt nya Nissan X-Trail. Ring till alla fasta telefoner för 0 kronor i minuten dygnet runt. Till alla mobiler ringer du för bara 69 öre i minuten. Välkommen till Telia. Det finns mycket du kan göra med dina pengar. Du kan spela med dem. Eller stoppa undan dem någonstans. Andra håller hårt i sina. Det finns till och med de som försöker trycka falska. Tjänstepensionspengar låter du Alekta ta hand om. Då växer de stadigt tills du går i pension. Dessutom har vi lägsta avgifter. Under 10 år har vi blivit kända för våra låga priser. Och på torsdag... Fira Dressmann 10 år av succé i Sverige. Med halva priset på alla varor i hela butiken. Sommarkrysset, en del av sommaren. Säsongstart lördag 17 maj i TV4. Äntligen är våren här och jag får börja baka igen. Det blir en riktigt maffig bröllopstårta. Hallon och mörk choklad, det är en riktig höjdare. En engelsk trifle med jordgubbar och fläder. Och dessutom fortune cookies fyllda med kärlek. Säsongstart för Leila bakar onsdag klockan 9 i TV4 Plus. Njut av din trädgård utan att behöva rensa ogräs. Med Roundup håller du enkelt och effektivt ogräset borta. Roundup sugs upp genom växtens blad ner till rötterna. Växten bekämpas och vissnar. Roundup bryts ner till naturligt förekommande beståndsdelar. Roundup rensar ogräset. Du slipper göra det. Kanal Digital. Gör din TV bättre. Se fotbolls-EM i HD med 5 gånger bättre bild. 3 månader fritt när du köper familjepaketet. Nu har Sylvester Sveriges största trädgårdsmöbelutställning blivit ännu större. 1600 kvadratmeter med bar och utemöbler för dig och din trädgård. Bro här. Ett riktigt bra prisman. ÖK Varuhall i Börjholm. Herrans man var utemöbler. Marina, en mötesplats för båtfolk. Se mer på kalmarmarina.se. Har du bestämt dig för att gå ner i vikt och stanna där? Bli medlem på alevo.nu.
Vi har räddat människor i bilolyckor i mer än 80 år. Idag har vi en utmaning till. Incredible Volume by Volume Master. Vet du varför det heter pingsten? Nej. Du hör väl. Pingsten, pingisten. Det heter pingsten för att man spelar mycket pingis då, fattar du väl? Jaha. Men varför lagar man då så mycket mat hela tiden om man ska spela pingis? Man blir hungrig av att spela. Men varför frågar du? Du blir jämt tungrig när du har spelat fotboll. Det har jag inte tänkt på faktiskt. Välkommen till våra butiker. It's gentle, it's minerals, it's foundation. Nya True Match Minerals från L'Oreal. För perfekt täckning som också är skonsam mot din hud. Lätt som ett puder, täcker som en foundation. Utan parfym. Naturally. Nu finns Minerals från L'Oreal Paris även som rouge och ögonskugga. Prova den första vårdande ögonskuggan med mineraler från L'Oreal Paris. Upptäck vad makeup med mineraler kan göra för din hud. You're worth it. Hallå! Hallå! Jag från vildmarken av äkta bär. Jordan Clean Between är en ny tandborste med unika och spetsiga borstrån som rengör effektivt på djupet. De extra tunna stråna kommer åt bättre mellan tänderna och mellan tänder och tandkött. Prova Clean Between och få en helt ny upplevelse. Clean Between, tandborsten med de blå topparna från Jordan. Apollo har charterns bredaste utbud. De bästa platserna går alltid först. Boka nu. Hur vill du ha det? Olika typer av jobb kräver olika inställningar. Därför presenterar vi AutoSelect, verktyg med smarta program. Alltid rätt inställning med AutoSelect. Från Black & Decker. Men den där känslan att få träffa någon inom sin biologiska släkt, det går inte att beskriva den känslan. Spårlöst åker till Thailand för att hitta en försvunnen far. Då är vi i alla fall framme i rätt område. Gång på gång får Tilde upp spåret. Oh, he's not here. Men varje gång är det för sent. Vi har någon hack i halv, men han är inte här. Spårlöst, torsdag klockan 8 i TV4. Det första teamet som körar vidare är Team Kant. Det är final i körslaget. Nu ska vinnaren koras. Andra teamet, Team Brolle. Två körer gör upp om första platsen. Blir det Team Kants eller Team Brolle? Ja, jag brukar inte gråta så ofta, men det har varit väldigt nära. Missa inte finalen av Körslaget lördag klockan 8 i TV4. Sometimes things appear when you least expect it. Wherever you end up, it's good to know that Remember works in 25 million places all over the world. Ansök nu, så bjuder vi på första årsavgiften. Mogen nog att prata pension. SMSa Mogen till 72401. Så har vi på Skandia av oss. På torsdag är det kungliga prestigelopp och V75 på Åby. Var med i spelet om miljonerna. Köp en Harry Boy. Kolla min kontaktannons. Va?
Va? Jag får se. Uppfattas som rolig. Fördelaktigt utseende. Ja. Okej. Okay. Ekonomiskt oberoende. Mm. Jag är helt oberoende av pengar. Men du har ju inga pengar ju. Nej, precis. Men det framgår inte riktigt att det är det du menar. Alltså jag ska träffa en tjej redan ikväll. Det är bland annat därför jag tog upp det här. För att jag skulle behöva låna en slant. Men du är ju ekonomiskt oberoende ju. Ja, men även solen har ju sina mörka sidor. Idols audition-turné är över. Inga fler köer på orter runt om i landet. Men gråt inte för det. Nu har du nämligen chansen att glida förbi hela den där cirkusen och bli juryns favorit ändå. Allt du behöver göra är att skicka in ett klipp på dig själv när du sjunger, såklart. Och sajten för detta, ja, det är tv4.se/idol. Lycka till! Här ska vi ta oss vidare till bultande hjärtan i New Jersey och vi börjar i en snöstorm. House presenteras i samarbete med Nordnet, aktier, fonder och pensioner. SEB, vårdförsäkringar för privatpersoner och företag. Travelink, en resebyrå på nätet. Och Frudent Banan, läker små hål i